snart dags. Ja, nu är det bara 45 sekunder kvar. Så kolla nu att ni har kontakt med allt med trainen, med pulsmätaren och kadensmätaren. Annars är det läge att fixa det. Men det är bara att trampa igång och värma upp. Jättebra hörni. Nu låter det tyst och skönt på Discord också. Så då har vi bra utgångsläge på Discord. Och i starten då så ska vi bara svänga ut på vägen. Och svänga till höger runt. Vi ska inte mot mål utan ut på en väg som går lite böljande. Så ni kommer att få riktigt härlig första resa. Men skruva upp tempot lite så som ganska högt. Så att ni känner att det är inte spurt men ganska hårt tempo nu. Och så kommer ni iväg och så märker ni att kommer ni för långt fram. Då kan ni slå av lite på takten. Men känns det bra så... Så ligger ni bra där, ligger ni långt bak så fortsätter ni bara hålla jämnt och bra tempo. Ser jättebra ut. Så är man långt fram kan man slå av på takten lite. Är man långt, långt bak så bara fortsätter man och håller ganska hårt tempo så man kommer med snyggt. Bra. Okej, det var ut till vänster var det, åt det hållet. Så ja, precis. Och sen kommer det bli högersväng här framme då igen. Så... Det är inga som sticker redan nu utan det kommer klumpas ihop där framme. Men försök att götta in er i klungan och lägger bakom lite olika folk så vi håller ihop stora klungan. Bra, Katie Pinto ligger bra med. Malin Bengtsson ligger jättebra med. Anneli ligger så bra. Det där är jättebra. Bara trägen vinner liksom. Håll det där tempot. Ska se, sen hoppar jag bak lite och ser ut som att ni har klarat er jättebra hörni. Jättebra kört. Ni ligger alla med i första klungan. Så götta in er i den här klungan nu. För nu kommer det gå lite svagt upp för. Och det är bara skönt om du får götta in dig lite till Anneli så du känner att du är på säkra sidan. Där ja, nu, det där räcker. Det kommer inte gå så mycket snabbare än så utan riktigt bra. Bara ligg här och hitta jämnheten själv liksom. Bara stabilt och du kan skruva ner tempot lite. Man kan liksom... Känna in vad funkar liksom i det här. För att trycker man på 50 watt för mycket. Då kommer man framåt. Och sen tar man fartvind längst fram. Och sen. Så det är bara totalt onödigt. För då trycks man bakåt av fartvinden. Så nu ligger ni jättebra där. Bengtsson. Kylén. Jättebra. Eller ligger också jättebra. Inte längre fram. Ni ska inte komma för långt fram. Therese och Katie, ni ligger nästan lite för långt fram. Jag ska se. Nej, det är Mia. Du ligger lite för långt fram generellt, Mia. Så du vågar släppa bakåt lite. Så här. Och så liksom njut av bättre draft längre bak i fältet. Alltså ni är så jävla starka, men ni behöver inte gå fram och ta fartvind. Så ni ska helst ha 3-4 hjul eller cykellängder fram till täten. För då får ni superbra draft. Perfekt, Mia, och släppa förbi lite folk. Och så har man liksom V1 i Swift, den här standardvyn då. Då ser man ju fram och ser om det händer någonting där längst framme. Är man på väg för mycket framåt, ja, men då slår man av på takten redan tidigare. Så ni inte åker som en jojo fram och tillbaka, utan bara, ni kan slå av på takten lite till, Mia. Du ser det, du kan snåla ännu mer på dina starka benet. Det är bra. Låt de andra göra jobbet. Och så känner du med liksom... Och ingen panik om du tycker så att oj, nu kom många och swishade om. Ja, men det är bara bra att ligga sist i den här klungan nästan. Alltså det är bara bra, för det kommer vara så här böljande upp och ner nu ett tag. Jag tycker det är så läskigt bara när jag hamnar långt bak. Ja, men det är så här, jag förstår det. Ni behöver, jag ska inte tvinga er att ligga längst bak. Ni får gärna ligga så här som ni ligger nu också. Det är jättebra. Jag är så rädd att tappa bara liksom, så att då blir det lätt att jag ligger inte långt fram. Jag förstår. Nej, men det, är man lite orolig för att tappa, då är det bra att liksom gå framåt lite. Men fan vad bra ni kör. Alltså det här är riktigt bra. För nu gäller det ju att liksom få komma in i en rejäl uppvärmningsfas där man känner att det här, jajamän, det här känns bra. Bra, nu kommer det bli nedför Anneli. Så här har vi riktigt god nedför. Nu behöver du inte trycka för hårt utan... Långt, långt, långt nedför. Så ligg bara och myskör här och känn hur du bara flyter med. De som är längst fram tar jättemycket fartvind. För hastigheten är ju typ 50 km i timmen. Så bara fortsätt och liksom, du ser det. Fortsätter nedför. Bara jämnt och bra tryck. Vill man framåt om typ
20 sekunder, ja då kan man göra det, för där är backen slut. Men du ser, Annelien, du kommer ju framåt bara hur lätt som helst. Så det behöver inte trycka på mer, utan här är chans att få vila lite nu efter en hård start. Väldigt, väldigt bra. Snyggt. Nu går det upp för lite. Då kan man fortsätta ha lite tryck i pedalerna. Så att man ligger med liksom och flyter på. Men man vill inte komma längst fram, för det går fortfarande 42 km i timmen. Så att det är så bra om man bara lär sig hur funkar en klungkörning i Swift. Hur kan jag bibehålla en position långt bak eller i mitten. Och ändå liksom tycka att jag ligger rätt stabilt där. Så man inte helt plötsligt är, men ni är så duktiga. Shit vad grymma ni är. Och det är så jävla vackert att se de svenska färgerna. Den snygga dräkten. Nu kommer det gå platt och nerför igen. Ni har tagit de värsta backarna nu. Så nu kommer det gå nerför. Så kommer jag ge er ett plattare parti nu. Så nu är det slut på backar. Och vi kör bara platt istället. Men först lite nerför. Då får man vila lite till proportionellt sett. Så att höj blicken och titta. Vilka är längst fram? Är de på väg framåt eller bakåt där framme? Kan jag slå av på takten eller kan jag behöva trycka till lite? Troligtvis kan ni slå av på takten lite. Fan vad skönt. Bra kört hörni. Riktigt bra. 47 km i timmen kör vi. Tack vare att ni ligger så bra i klungan så känns det ändå relativt lätt just nu. Bra. Lätt böljande här över de här ängarna här nere. Men inte alls samma backar att tala om, utan den här sista knixen upp här är den sista knixen som är lite brantare. Ni ser faktiskt 4%, men nu är ni redan uppe. Så att, och tack vare att man ligger i klungan med marginal framåt och bakåt så är så bra. Bra Malin Bengtsson. Kanon. Bra Elle. Härligt hörni, disciplinerat, väldigt väldigt bra. Vi har ingen anledning att gå fram och trycka någonting, utan låt enstaka åkare gå fram och tro att vissa kanske har lite tristess och känner sig jättestarka för dagen och så bara, oh shit, jag trycker på uppför och sen helt plötsligt går det nerför och så fortsätter de att trycka på. Jag tror fanken att de kommer att komma iväg med 10-20 meter då, men det är ju totalt onödigt, för då ligger de där och kör i 47 km i timmen själva längst fram utan någon hjälp, och då är de ganska utsatta för fartvind. Så att då kommer ni ikapp dem hur lätt som helst. Sen gör ingenting om man råkar komma längst fram. Då är man bara cool, lugn, slår av lite på takten. Och sen börjar man trampa igång igen när de första börjar komma axel mot axel. Och så faller man bak lite grann. Så träna på det här med mikro, liksom, justering när ni ligger så här axel mot axel med någon. Ja, jag vill steppa förbi dig lite. Och sen vill jag lägga mig i rygg på dig. Så där gör jag då. Okej, ja det funkade bra. Bara, nu är den på väg lite för långt fram. Då tar jag bakom någon annan rygg istället. Och det är bra. Bra eller? Där släpper du efter lite eller? Det är jättebra. Mycket ja. Det är mycket bättre här liksom. Och så känner man på lutningen. Okej, det kanske var lite uppför. Men ja, du kan ta det lugnt nu eller? Ta det lugnt. Ja. Jag är på att ramla bak och då börjar jag trycka på lite. Jag vet, men nu kan du börja trycka på lite lätt. För att då, liksom, då bara lite lätt sådär. Så bara korrigerar man in sig och sen är det typ 5 sekunders fördröjning tills man är där man är, där man vill vara. Och då nu ligger du helt perfekt. Så bli inte stressad av att folk åker om. För det här ligger proffsen längst bak. Där ligger proffsen och bara har bra översikt över alla. Ligger och liksom så här lurpassar. Skulle det vara så att man inte får draft, då kommer det upp en varningssymbol som säger close the gap. 1 meter, 2 meter, 3 meter. Man får ju inte någon skylt om man ligger långt fram och säger att nu tar du fartvind 20% fast du inte vet om det. Alltså det är superbra att ligga långt bak och dels kunna se hela fältet och dels då kunna även få en indikator om man skulle tappa den här superdraften som man garanterat har om man ligger långt bak i fältet. Men ni kör jättebra, riktigt riktigt bra. Vi har kört Hela klungan
hela C-fältet i samma klunga eller? Nej, det är massa som har tappat. Det är massa som har tappat. Alltså ni ligger 30 sekunder före andra klungan. Och det är bara 39 stycken i den här klungan med er. Sen kommer en stor klunga med, och det är från plats 40 och bakåt. Och de är 8 stycken som har tappat. Det är några Hörd och några Fearless och lite annat. Och sen är det en klunga till som är, jag håller på att gå bak nu, Fearless. Hon Stephanie Held känner vi igen. Hon är långt bakom, hon är typ 3 minuter bakom er. Sen har vi Nyberg och en kanadensiska. Jag undrar om det är Maria Nyberg då? Ja, hon skulle cykla då, Maria. Ja, jag ger henne en ride-on här så hon får komma upp i ryggen på Stefan i alla fall. Men hon har ju tyvärr tappat direkt i starten. Så hon var inte med på starten där. Men nu är de i alla fall tre stycken som kör ihop där. Men jag hoppar fram till er igen. Hur är det? Har det varit några sprintpoäng eller sånt på de här tävlingarna för er? Eller är det bara målgång som räknas? Kommer inte ihåg. Jag har inte jag ska kolla. I sådana fall så är det ju en sprint där framme. Men jag tror jag ska kolla snabbt. VTRL. Snyggt. Bara sitta med och njuta hörni. Vilken klunga ni kör i. Mycket bra. Bra jobbat. Så nu är ni snart framme vid stigningen börjar lite lätt. Så vi svänger vänster här. Och sen så nu behöver ni inte vara de som sticker först. För det är bara skönt att få lite mera draft. Så att ligg och spara er och njut av draften. Försök att hålla en position på plats 25 och framåt. Så har ni liksom riktigt tryckt och bra. Och så vet ni att några kommer trycka på lite nu här i början. Det är bara bra om några enstaka sticker. För det kommer att vara jobbigt för dem. För det är fortfarande hög hastighet. Titta till över 30 km i timmen. Så det är ganska gött att ligga i draften så länge som möjligt. Så låt de där starka gå fram. Etablera er framåt om ni vill och lägger i de positionerna ni tycker känns bra. Riktigt bra. Nu börjar stigningen och ni har kört 8,6 km och vi ska bara köra 22,5 km ungefär idag. Så att ni kan titta på nedräkningen sen också hur ni ändå plockar kilometrar framåt. Bra jobbat. Bra Anneli, bara drafta med, försök att bara drafta så bra som möjligt. Härligt. Alltså det är ruskigt starkt Anneli. Fy fan vad bra. Det kommer att knoppas av folk och ni kan köra tillsammans. Men ju längre ni kan få draft ju bättre är det, men ni ska inte gå på för mycket rött. Snyggt Katie. Härligt kört. Ni är tillsammans nu flera stycken och
som ni märker, det är ingen som lyckas riktigt sticka ifrån. Så ni har varit kolugna och stabila här nu. Vi är lite brantare upp genom allén här. Och sen svänger vi höger, då blir det lite plattare igen. Så att, kommer upp på en platå, så försök att bara ligga bra i rygg på någon nu om 50 meter här framme. Så att ni får bra draft på platten. Det är skönt att optimera så. Man gör så gott man kan. Riktigt bra kört. Bra Mia, du är stark. Ligg med och låt det vara 2, 3, 4 stycken före dig hela tiden så att du fortsätter att få draft. 24-25 km i timmen här på platten är så skönt. Och låt andra gå upp och göra jobbet. Och så bara sugs med Maria. Så där ja, snyggt. Var coola hörni. Framåt så. Snyggt. Jättebra kört. Anneli, nu kommer det spricka av här. Nu blir det jättebrant upp här. Så nu bara hitta dem ni vill ligga bakom här. Anneli, du har flera bakom dig också. Så känner du att du vill släppa några stycken så gör du det. Det kommer flera bakom. Men hittar du bra draft en bit upp i backen så är det jättebra. Här, i den här backen så kommer det att spricka av nu då. För nu blir det så pass brant så att det inte är någon draft längre. Men då bara liksom hittar ni eran takt som ni vill köra i idag. Och vi ska köra en timme upp för. Så att nu är det bara att hitta en lugn. Ja men du vet, det är härligt. Ni trodde 2 timmar förut. Jag lovar att snabbare. Bara hitta den FTP-tempot som ni vill ligga på. Det är bra. Ni vet vad eran FTP är. Lägg er på den FTP. Nu är det några som ger upp redan nu. Så det var någon som stannade där i Hörd-teamet. Och det är bra, för vi tävlar ju mot Hörd. Fan vad bra hörni. Det är jäkla bra. Ni ser, det är 59 stycken ute på banan. 59 stycken ute på banan och kör. Och ni ligger på plats 37 och framåt. Så jävla bra Anneli. Bara jämnheten själv nu. Och du har flera, det kommer åkare bakom också. Det kommer vara flera som har kört för hårt också där framme. Så. Ja, det är det jag hoppas på. Ja, det är så bra. Härligt. Bra Therese. Ligger och draftar jättebra Therese. Så jäkla bra. Jämnt och fint bara. Nu är det lite plattare så nu är det extra viktigt att ha någon rygg. Bra hörni. 2% slutning. 28-29 km i timmen. Skönt med draft. Ligger rygg på folk. Bra, shit, Katie, så jävla grym. Malin, bra eller Malin kanon, bra draft. Mia, du får köra precis som du vill, det är helt rätt. Nu går vi in i nästa stigning, du tar bra draft runt i kurvan. Och så går vi in i nästa stigning. Vill du grilla de andra så gör du det Mia, du verkar riktigt stark idag. Härligt. Och ni andra kan bara ta draft på dem som lägger sig och försöker hänga med Mia upp för. Nej, ni ligger så bra. Det här måste jag ta kort på. Jäklar vad snyggt. Bra, låt konkurrenterna göra dragjobbet. Snyggt. Så bara nyp till och så får de lida lite. Så jäkla bra. Ja, låt Breeze. Låt henne ligga överför om du vill. Men annars bara ligga. Det är så svårt. Det är så bra. Det är lugnt. Det är bara bra, alltså det kommer komma lite platta partier sen också. Så du behöver inte köra så ryckigt Mia, utan gå in. Antingen så generellt så slår du ner lite på takten och draftar lite till. För nu kommer det plattare parti igen. Alldeles runt hörnet här kommer det komma, efter kurvan kommer det bli ännu plattare. Så, men det är bra, så länge du inte liksom låter dem ha draft så får ju de jobba ganska hårt för att komma upp i rygg. Men jag kollar lite bakåt här så ser jag att de är på väg närmare upp i draft. Men det här är ju häftigt för då får Malin Bengtsson och Elle få väldigt skön draft på de som försöker jaga i kapp. Det är då konkurrenterna. Och det är bra Mia, du kan köra. De har inte 5 meter nu. Så nu är det 7 meter, 8 meter. Så nu får Tomkinson jobba liksom. Snyggt. Du bara lägger dig och kör på i det tempot du vill Mia. Ja. Jäkligt bra. Det börjar spricka av bakom så då blir det lite liksom one man show där med konkurrenterna får jobba och så kan de andra istället ligga och drafta riktigt, riktigt bra. Snyggt. Bra eller? Det draftar du jättebra eller? Härligt. Låt de andra gå upp och göra dragjobbet. Och där märker ni lite i kurvtagningen där. Jag kan hjälpa Anneli där i kurvan. Jag ska trampa till i kurvan. Nej men precis.
den kurvan, alltså lite mera för att få en högre ingångsfart i backen. Men det behöver inte vara en tokintervall liksom. Men det kommer, ett gäng som släppte väldigt tidigt kommer bakifrån nu. Så det är ju perfekt att låta dem få gå upp och köra också. Men att du hänger med dem. Så, om de kommer vara jättelätta, men du gjorde en mycket bättre start än dem. Men det kommer komma folk hela tiden som är bra, som är härligt att kunna ansluta till. Ja. Ska se. Det blir perfekt. Nu kommer du, så trycker du till så får du bra draft. Så jäkla bra. Snyggt, Anneli. Åh, vad skön draft i kurvan. Titta, så kommer man nästan så här upp i rygg, perfekt. Så bara, du behöver inte gå förbi, utan du bara ligger i ryggen bit. Snyggt. Alltså, och så kan du släppa dem. Det behöver inte hänga på dem liksom, om du inte vill. Och det är liksom verkligen bara små optimeringar. Det är ganska bra att ha tungan rätt i mun när man går in i kurvor och sådär. Snyggt, hörni. Bra. Fick ni någon power-up då? Ja, en lastbil. Ja, ni kan... Ja, ni får använda... Var det Anneli som sa lastbil? Ja. Du kan använda lastbilen nu i sådana fall, Anneli, för du får en ny power-up där uppe alldeles strax. Okej. Okay. Du kan klicka iväg den, men det var ju dumt att jag inte sa det till de andra. Men ni har den power-upen ni har, och sen jag tror det kommer komma några power-ups senare också. Ja, jag får verkligen köra mitt tempo. För ja, det. Anneli, det är väl inte smart att köra i någon annans tempo? Nej, men man vill ju så gärna få på någon. Ja, det är så jävla grymt. Kom ihåg att det var D-åkare alldeles nyss. De är typ 5 minuter efter. Så att, jag har jädra tur det än så länge. Jag. Ja. Nu har vi ju inte börjat den stora backen. Ja, ni är så jävla grymma. Vi har Mia Nilsson i topp. Hon leder med 12 sekunder just nu. Sen har vi jagande gäng med 2-3 brittiskor som försöker att liksom... Nej, de är lite splittrade faktiskt. De har inte riktigt organiserat sig, brittiskorna. Och det är ju svårt att organisera sig när det går upp för. Men sen har vi en kanadensiska och sen har vi en amerikanska. Sen har vi hela gänget bakom där då. Med Bengtsson, Elle, Therese och Katie Pinto. Så jäkla bra. Ja, härligt, härligt tjej. Riktigt bra kört. Och så har vi, se, där ja, precis. Ja, så jäkla bra kört hörni. Gå in i den bubbla, sätt på den bästa musiken om ni vill. Bara trampa på, gör det ni vill för att liksom köra så smart som möjligt. Hitta lite draft också. Är det 20 km i timmen så är det lite skön draft alltså. Så då kan man hitta lite vila. Och liksom låt enstaka åkare sticka. Bra Bengtsson, du är riktigt duktig på att drafta. Härligt. Låt dem göra jobbet. Gå framåt. Sen om det går alldeles för sakta, men då kan man köra på. Snyggt Therese, bra Katie, bra Elle. Alltså, det här är så fantastiskt att se. För ni är verkligen som att ni kör taktik nu då med hur Mia sticker och sen är det ni som får draft. Och ni har ju världens skönaste tåg. Titta, ni är på väg fram i kapp de som är där framme. Bara tack vare att era konkurrenter drar er framåt också lite. Även om ni tycker att ni kör på. Det är så bra, ni sparar lite på det där. Nu går vi in i en brantare backe. Så nu kommer det vara lite brantare upp här. Snyggt, ni bara hittar jämnt och bra tempo. Och ni kommer hela tiden se på profilbilden här hur ni ligger till på kartans nederkant uppe i högra hörnet. Så ser ni profilen och ni har redan börjat klättringen. Det kommer att komma lite böljande nu, men sen blir det lite mera brantare partier. Sen kommer det inte vara lika brant längre på sista tredjedelen. Så jäkla bra. Fan vad bra. Så ni... Kvartetten där framme nu. Kom ihåg nu att nu blir det lite plattare parti. Så Malin, vill du så går du upp i rygg på den framför. Men det är en bit fram. Men då kickar du till ordentligt så du kommer upp i rygg på dem. Ja, titta vad jag kör. Där ja, så får du draft där också. Och så Elle hänger med fram också. Och så Katie tar rygg på Elle om du vill. Just för att få lite extra draft där då. Och nu, snyggt, ni teamkör så bra.
Bra, Elle. Nu drar du fram Katie. Riktigt snyggt. Och så Kaldegård hänger på Cruncher. Croucher trycker också. Titta vad bra. Nu indikerar ni att ni vill minsa ni kapp. Och de som är där framme är trötta. Och nu ligger ni ju verkligen super. Nej, fy fan vad häftigt. Bra. Så bara lås er på ryggarna här nu. Alltså det är sånt pärlband bakom er med åkare som inte orkar med nu tack vare att ni gjorde det där rycket. Riktigt snyggt kört, Sverige. Det är jäkla bra. Nej, så bra. Bra jobbat. Bra jobbat, Katie. Bra, Therese. Alltså shit, vad grymma ni är. Alltså, och är det så att det har gått för fort nu ett tag så lägger ni lite lugnare och släpper. Men känner ni att nej, men det funkar bra, det kommer bli lite perioder med lite vila här uppe vid tälten. Ligg i rygg fortsatt på de andra och kämpa på. Det är jävla starka ni är. Det är lite det här psykiska spelet också. För ju längre ni kan hänga med den här klungan ni är i nu, ju troligare är att de bakomvarande ger upp. Att de bara, aha, där gick det repet. Nej, nu har jag, nej fan. Så riktigt starkt, Therese. Vilken jävla krigare du är. Nu kommer ni upp på det här lite plattare partiet. Så bra, Therese. Bara lugnt och behärskat. Du behöver inte spurta, men försök att bara fortsätta ha lite tryck. Och så upp i den ryggen på den gula. Så där ja, snyggt. Så ja, och så tar ni det lugnt nu lite. Och så bara hjälper ni varandra och ligger i en klunga. Så turas ni om lite och dra. Ni är fyra stycken tillsammans, så jävla snyggt. Alltså väldigt stabilt. Kör bara lugnt och behärskat, Malin, så får de andra din rygg. Det här är fantastiskt bra för teamet. Nu kommer den gula fram också. Jag tror att Tomkinson är på väg framåt också. Hon kan få gå fram och dra lite. Det kommer som sagt bli lite nedför alldeles strax också. Lite böljande parti. Så då är det bara bra om ni får fram motståndarna. Så turas om och dra lite, men släpp gärna förbi. Alltså släpp gärna förbi så hon är gult får gå fram längst fram. Låt henne gå fram. Hon verkar vilja trycka 3 watt per kilo. Så bara låt henne dra. Snyggt. Ligg i rygg och bara drafta med. Alltså jag menar inte att ni behöver stanna av. Ifall ingen annan gör någonting så kan ni ju trampa på lite. Det är klart. Men alltså titta vad bra ni får konkurrenternas rygg. Ni är 4 stycken i samma lag och det är ändå någon konkurrent som går fram och drar. Det är ju det bästa av två världar alltså. Och de där bakom tänkte för någon sekund att de var på väg i kapp. Men nu märker de att de är ändå så många meter efter. Så det blir svårt att komma i kapp. De drog fördel av att vara lite ihop där bakom också. Men de var riktigt utspridda. Så de fick inte varandras draft. Utan de fick mera slita. När ni kunde vila i varandras draft. Alltså fantastiskt bra kört. Det här är så viktigt, för nu är det platt, platt, platt här uppe. Så ligg bara och växeldra lite lagom. Och vila er liksom. För det här är skönt att kunna hitta lite vila. Tomkinson ligger också och vilar lite. Hon går fram lite nu kanske. 2,0, 2,2. Nja, det är bra. Vi får med en annan här. Vi ska se vad hon heter. De trycker på. Nu går vi in i stigningen. Så nu är det bara att hänga med de konkurrenterna som trycker på framåt. Snyggt hörni. Det var så bra med lite återhämtning. Hade ni pressat på riktigt, riktigt hårt på platten hade ni bara tjänat några sekunder. Så att det här är så värt att få hitta lite återhämtning. Och veta att nu går vi in i riktigt, riktigt brant. Och ni har till och med tagit in på den som var framför er. Fast ni har kört relativt lugnt. Så jävla starkt. Och Therese, du är starkare än hon, den här amerikanskan som du åker om nu. Så jävla bra. Du är grym, Therese. Så jäkla bra ni håller ihop. Ni behöver inte hålla ihop, utan nu kör ni det tempot ni vill och liksom kör på. För nu går vi in i ett brantare parti.
Och nu kommer det att vara övervägande upp för hela tiden liksom. Men ni hittar dem ni pejsar er bra mot. Det blir stor slamseger för SZ idag kan jag säga. Det kan räcka så långt så att ni kommer vinna i totalen. Och det är verkligen alltså, grymt. Hitta bara ert ansvar. Det är ert ansvar att känna efter att ni kommer upp rätt. Ni har tagit ungefär en sjättedel nu av backen. Så det är bara 5/6 kvar. Snart är det, har ni tagit en 5/5. Ja, det är så underbart att höra, för jag är inte ens där än. Nej, men du är nära. Du har tagit en 6/6. Ja. Jävla bra är ni. Och alternera hur ni sitter och trycker. Om ni vill stå upp lite granna. Eller om ni vill sitta ner lite granna. Experimentera lite. Har ni ställt ner trainer difficulty så ska ni inte behöva växla så jättemycket liksom hit och dit, beroende på hur det lutar. Men alltså jäkla bra, Therese. Bra, Katie. Bara stabilitet själv, bara ligg stabilt. Nu förstår jag att du står upp, Katie, men försök att växla till lite lättare växel, så får du inte lika trötta ben, utan ta en liten lättare växel. Bra jobbat. Nu har du 40 kadens, Katie. Är det skönt? Jag vet inte. Du får välja det helt och hållet själv. Jag ska inte in och tjata på det. Men jag tror att det är bättre att gå upp över 60 kadens i alla fall. Så ja, växla till lättare. Bra, Katie. Härligt. Ja. Min kadens mätare funkar inte. Ah, okej. Okay. Bra. Du kanske ligger i 120. Jag bara, kör lite lättare. Okej, okay. Det stod 40. Jag bara, nah, det där ser ut som mountainbike. Ragnar, 86 år. Bra jobbat. Härligt. Alltså, shit. Nu ska jag berätta nu då? Ni är så jävla grymma. Just nu då ligger ni alltså 1, 4, 6, 7, 8. Och ni ska bara fortsätta och köra i eran zone liksom. Mia, du har 16 sekunder bak till Breeze. Du kan bara ligga och mysköra. Gör ingenting om Breeze skulle komma i kapp. Fortsätt att köra i det tempot du tycker är behagligt. Det är du som är starkast idag, så det spelar ingen roll liksom om hon kommer upp. Du bara kör det tempot som du känner att du kan ta den här stigningen på. Riktigt, riktigt bra kört. Så jäkla bra, Mia. Se här, det är. Mia, det är bara. Nu har du tagit 400 höjdmeter, så nu är det mindre än 800 höjdmeter kvar. Riktigt bra. Det betyder att det bara är en tredjedel, eller vad säger jag, tre fjärdedelar kvar i stigning då. Härligt jobbat. Jag håller koll på Breeze här. Hon ligger i 173 i puls just nu. Försöker att köra. Hon kör lite. Hon kör också alldeles för låg kadens. Försök att hålla hög kadens, som inte surnar i benen. För att eftersom att det är en sån lång stigning, så det går att stå upp absolut. Men försök att köra på lite högre kadens, så ni närmar er 80 i alla fall. Annars så stelnar man lite i benen. Göra starka cykelben som är vana med en lite högre kadens, kan jag tänka mig. Bra, Malin. Bra, Elle. Bra, Pinto. Bra, Kaldegard. Jäkla bra kört. Konkurrenterna är aströtta. Så ni bara njuta av vetskapen att ni ligger så bra med. Det är ett långt pärlband bakom och de börjar tappa mer och mer bakom. Shit, vad bra ni kör. Härligt. Bra, Nilsson. Hela vägen genom tunneln. Snyggt.
Så bra. Härligt. Och hörni, det här är liksom bara mental styrka att låta enstaka liksom konkurrenter åka om lite och gå förbi. De kanske har en fas där de är jättestarka. Ja, men visst, låt dem ha den fasen nu då. Men ni kommer att spara det här trycket till senare. Så ligg och bara bevaka liksom det ni känner är lagom för er. Så ni gör eran klättring. Härligt, Mia. Det gör ingen draft att tala om, så det gör ingenting om Breeze ligger precis bakom. Hon får ligga där liksom. Hon har kämpat nu för att gå i kapp. Hon gick upp till 175 i puls. Nu kör hon 172 i puls. Hon har bara legat. Hon ligger stabilt och kör ett jämnt tryck. Bara hitta din fart, Mia. Det är så bra. Hon kommer att testa dig lite nu liksom, men hon kommer ju aldrig orka trycka så här hårt hela tiden. Så du kan köra i ditt tempo, Mia. Det är så jävla grymt. Och grejen är, fortsätter Breeze köra så här hårt så är hon ju, blir hon ju diskad. Ganska rejält diskad. Hon kör på alldeles för hårt. Så att Mia, du kan lägga dig på 3,1-3,2 och bara ligga där och köra. För att Breeze är uppenbarligen B-åkare, så hon kommer bli diskad i loppet. Och för jag förstår också, Mia, att du kanske, visst, du kan trycka till lite nu för att ligga i rygg på henne, men då behöver du också gå upp på 3,7-3,8 och fortsätter Breeze och hålla det. Ja, då visar det sig att hon var en B-åkare och då är hon diskad. Så att ligg kvar på precis kring 200 watt. Så alltså, där ligger du så bra. Så låter du Breeze få segla iväg lite nu, så ska vi hålla koll på vad hon kör på för watt per kilo. För att det räcker med att hon håller 3,6 watt per kilo i 20 minuter så är hon diskad. Så att, henne kan du verkligen släppa. Du ska inte, det är onaturligt starkt att kunna köra 3,7 watt per kilo så som hon gör. Så strunta i henne. Bra, eller fan vad bra, samma för dig. Lägg dig gärna på bara 3,2 watt per kilo eller någonting strax över, eller ja, kring 200 watt max. Så jäkla bra. Alltså shit, vad grymma ni är. Bra, Malin. Jämnheten vinner idag. Så bara jämnt och fint uppför. Så jäkla grymma. Så jävla häftigt att se er åka. Jag hade inte haft en chans mot er i den här jävla backen. Så jäkla grymma. Ja, det är så mycket konkurrenter som är långt, långt efter. Och nu ska vi se här. Anneli, du har precis Walesaren där från Hörd 10 sekunder före. Sen har du en polsk tjej 16 sekunder bakom. Sen har du fortfarande då Nyberg. Hon är 36 sekunder efter dig. Och just nu så ligger hon kring 2 watt per kilo. Ja, hon fladdrar lite. Hon kör lite ryckigt. Men vi får se. Men det kan bli kul om du får, antingen så är det en bonus om du får svenskt sällskap om någon kvart eller något, om hon kommer in närmare. Eller så... Aldrig! Nej, exakt. Bra, bra. Sen har du ju en norska också. Ja. Hon är 5 minuter bakom. Åh, herregud. Ja, det är rätt. Det är inte mer än rätt. Nej, jag skojar bara. Alltså det... Ja, det är jobbigt, va? Som för alla andra. Så grymma. Det är så kul. Alltså, norskorna, de är uppdelade i team här. Vissa kör för Hörd, vissa kör för Revo. Men, och vissa kör inte för något team alls. Eller något annat. Nej, det är kul. Sverige har samlat truppen. Bra, Therese. Katie och Therese, ni märker, ni är väldigt jämna tillsammans med Bengtsson och Elle. Försök verkligen att hitta eran takt, men sporras av varandra på precis lagom sätt. Så jäkla härliga. Bra. Inte för ryckigt, utan jämnt och bra. Och hjälp varandra. Märker ni att ni har en svensk tjej bakom er? Kör inte för ryckigt.
kör och hjälp varandra och bara jämnheten själv. Så jäkla bra. Ni vet ungefär vad ni brukar ligga på, vad kompisen ligger på. 2,8, 2,9. Kanon. Om ni vill ligga där omkring. Så jäkla bra. Bra Mia. Alltså Breeze fortsätter på 3,6 och nu är hon diskad faktiskt. Alltså hon är diskad, men nu har hon ju fått BKG alldeles strax, så att det är bara ligga kvar på kring 3,0 watt per kilo, Mia, om du vill det. Det är ju nej, 650 höjdmeter kvar, Mia, för dig. 650 höjdmeter kvar. Snart, det är jävligt bra. Ja. Riktigt, riktigt bra. Alltså, ni, alltså jag, nu säger jag utifrån Mias perspektiv. Ni är så jävla grymma allihopa. Det är jävligt bra från alla. Härligt, Anneli. Nu ser du ljuset i tunneln här. Och nu har du på att köra i kapp här, ska vi säga. Så jäkla bra start du fick, Anneli. Verkligen grymt. Alltså, du har kört så bra. Och nu kan man skörda lite frukt av det. Liksom, att de andra får slita för att komma i kapp bakom. Jag försöker tänka så, Carl. Ja, du kunde inte gjort en bättre start. Det är riktigt bra. För visst är det lika jobbigt att cykla nu som i hela liksom platta partiet? Ja, absolut. Ja, så jäkla bra. Det är så, ni är riktigt, riktigt duktiga på att ta de här starterna. Ni gjorde det så bra idag. Och ni låg bak och draftade bra. Då blir man rejält uppvärmd om man tycker att det går lätt. Men det är totalt onödigt att gå fram och bränna sig. Liksom. Så att, det är jättebra. Therese och Katie, ni ligger bra där tillsammans. Jäkla bra. Fina vyer här runt omkring. Ska se om jag kan hitta. Se om jag kan. Se den här. Ja, riktigt häftigt. Bra kört, hörni. Grymt. Fan vad härligt. Nu. Snyggt. Härligt. Några av er kanske ser tåget som går upp på högersidan där framme. Ja, det går ner ett också. Jag vet inte om ni ser exakt samma grafik samtidigt. Det är svårt att veta, men jag filmar i alla fall. Fy fan vad bra ni kör, hörni. Bra, Malin. Riktigt bra kört, Malin. Stigningen fortsätter, så det är bara att hålla jämnheten själv. Det kommer vara några av de andra som har kört lite för hårt där framme sen, så att ni behöver inte stressa. Bra, Mia. Nu är du en minut bak till närmsta bakom dig. Härligt jobbat. Det ska bli skönt att åka ner för sen, va? När ni har kommit i mål får ni vända om och åka ner för, jag lovar. Ni är så jävla grymma. Alltså, shit vad bra träning det här är.
Bra, nu skulle jag ändå vilja hävda att då Mia är på första plats, även Breeze är ju, hon fortsätter köra på 3,7 watt per kilo, så det är ju nästan avåkare av henne. Så Mia etta, Croucher tvåa, precis för Elle. Sen har vi Spencer fyra, Tomkinson femma, Burton sexa, Mallet sjua, Bengtsson åtta, Katie nia, Kaldegård tolva. Riktigt bra, ni håller så jäkla bra. Det är alltså sjukt mycket poäng. Vi har någon hörd här framme, två stycken hörd. På plats 4 och 6 har vi hörd tjejer då. Hur är det med poäng till laget? Samlar jag en etta överhuvudtaget? Du samlar massa genom poäng. Att man är med. Jag ska kolla. Jag ska kolla hur poängberäkningen är. Mm. Så har du varit på vissa tävlingar hela tiden. Ja. Ja, jag behöver ändå samla spelpoäng för jag köper upp mina nu. Ja, cyklar och däck. Ja, du ska samla droppar, ja. Ja. Ska se, rules and guidance. Nu ska vi se här. Där. Ja, alltså alla fram till topp 16 plockar två poäng eller mer, och sen är det en poäng för varje som går i mål efter plats 17 och bakåt. Ja, vad bra. Det känns ju fint i alla fall. Ja, men det kan ju hänga på en poäng i slutändan, och då jäklar, då tillägnar vi segern till dig, Anneli. Ja, det var det jag menar. Det känns ju bra att jag kan bidra med något. Ja. Du ska upp för idag. Nej, ni är så jävla grymma. Härligt hörni. Och försök verkligen att njuta av tanken att ni tar er upp för ett berg. Upp för. Ni kommer längre och längre upp. Kolla hur liksom den här höjdmätaren, bara odometern eller vad den heter, den bara ökar. Samlar höjdmeter hela tiden. Så jäkla bra kört. Sätt på musik om ni vill ha liksom, och så går ni i mute i sådana fall. Vi hör ju, Mia jobbar, det hör vi. Du är jäkla grym, Mia. Härligt. Jag ska sätta på lite musik här och se om jag kan ha Spotify och Discord samtidigt. Jag har hörlurar i, så det ska inte störa er. Grymt bra. Shit vad bra ni håller ihop också. Therese, det är bra. Alltså fantastiskt. Du har ju också tre stycken bakom dig. Men bara titta framåt. Uppåt framåt hela tiden. Och så hela tiden bara ditåt ska jag nu. Nu ska jag upp dit. Och sen så kommer nästa liksom. Jäkla grymma är ni. Det här är cykling på riktigt jävla tuff nivå. Det är ni damer som visar gästsäta hur man kör tuffa race. De andra är bara ute och kör fjantiga, platta, korta lopp i Quick 50. Eller... Det är så här man cyklar i Swift. Så jävla grymma är ni. Wow. Shit vad ni kör. Jäkla grymt. Bra, Therese. Bara upp till stenarna där uppe. Tar vi nästa sen. Ska vi upp till en sjö. Efter stenarna kommer det komma en sjö. Då ska vi upp och kolla på sjön. Härligt.
Ni är så jävla grymma. Ni är så grymma kroppar som kan ta er upp för bara 1200 höjdmeter nästan upp för. Det är jäkla bra. Härligt. Det är jäkla bra, Therese. Härligt. Nu är du på väg i kapten framför dig. Bara hitta lagom tempo hela tiden. Så jäkla bra. Kommer se varandra. Bra Malin, nu är du verkligen i bra grupp här. Härligt. Ja, Mia, nu är du uppe vid sjön. Härligt. Bra Mia. Alltså jämnheten själv Mia. Fortsätt att köra så här. Fortsätt på det här tempot. Det är jäkla bra. Bra Ellen. Nu kommer du också upp till sjön alldeles strax. Härligt. Alltså shit vad bra Ellen. Du gör det lite surt för hon spänster. Hon vill bra gärna upp i rygg. Men hon orkar inte riktigt. Ja. Jävla bra, men kör inte slut på dig själv bara, men håll jämnt och bra där. Ja, det känns bra. Det är bra. Ja, det är ju fantastiskt mycket poäng ni kommer ta. Det hör dig ju ligger ju bakom er, så att alltså det här kan ju det här kan räcka riktigt riktigt långt. Jag ser ingen revo förrän precis där för Casey Pinto. Så Casey, du håller koll på revo-tjejen där framme. Om hon väggar, då plockar du henne. Och Therese också. Men ni behöver inte köra i kappen nu. Hon kommer nog att bli trött senare. Så ni kan bara ligga och bevaka henne. Så tävlar vi mot henne sen. Så Therese, den personen framför Casey, det är en revo-åkare. Men sen har vi inga konkurrenter att tala om. Alltså det här kan bli riktigt mycket. Jag ska räkna ihop poängen snart. Se hur vi ligger till. Mia går ju mot en överlägsen seger. Ja, det är bra. Ja, eller tar in lite. Nu 57 sekunder. Men Mia, du lägger dig bara stabilt. Ligg bara stabilt och kör på 3,2 watt per kilo eller något sånt där. Det där räcker gott. Det räcker gott med 215 watt. Ja, nu drar du ifrån igen. Det var nog bara att de var lite på plats där. Du gick in i ett brantare parti också Mia. Så det är inte riktigt. Tidsangivelsen är inte riktigt rätt. Nu är du tillbaka på en minut. Snyggt. Bra Elle. Älskar hur du rycker sönder de andra. Det är jävla härligt att se. Men ni är grymma allihopa. Malin, kanon bra kört. Mallet börjar fejda lite framför. Hon är, nu är det 12 sekunder, 11 sekunder. Så hon börjar bli lite trött än Mallet. Så, lugn och fin kommer du kanske komma i kapp henne framför. Du ser henne i rosa och blått där framme och hon börjar fejda lite faktiskt. Men du bara ligger stabilt Malin. Ni är så jävla grymma, så det här trodde jag aldrig. Ni är, kommer ihåg det, topp 16 får poäng. Topp 16 får bonuspoäng då. Så det är bara att försöka kriga med. Och nu är ni ju en plats bättre än vad det står i resultatlistan. Så att ni vet det. Jag ska gå in och få det bekräftat också på live. Swift Power Live ska ni få det.
Ja, ja, mycket riktigt här då. Ruth Breeze, hon som ligger först, hon har alltså snittat 3,4 watt per kilo på hela loppet hittills, och det betyder att hon kommer ju ha, jag ska se här, 90. Ja, hon måste bli diskad, för gränsen går väl vid 3,2 eller 3,1. 3,1. 3,1, ja. Ja, men alltså 95% på det där, det måste bli. Nej, det är bra. Det finns inte så mycket att göra heller, för hon bara flög iväg. Så jag var nöjd som fattade ett snabbt beslut där om att lugna Mia. Hon behöver inte ens försöka gå med i 3,7 watt per kilo. Utan Mia, du ligger så bra nu. 3,1 watt per kilo hela vägen upp är så jävla grymt. Eller kör lika, så jävla hårda ni är alltså. Malin bevakar nu, du är precis 9 sekunder. Jag tror att hon är riktigt stressad här nu framför Evo tjejen. Hon krämar ur det sista hon har nu och så kommer hon fejda bakåt. Så du kommer, lugn och ro kommer du kunna komma i kapp henne. Det är bra, bara blicka framåt Malin. Och titta nu, alltså vi ska bara upp till 1180 höjdmeter, så att ni har inte så mycket, ni har gjort mer än hälften nu. Så jävla grymma är ni. Det kan vara så att ni får power-up lite här och var också, jag ser ju inte riktigt vad ni får det, men ni kanske får det i någon kurva här framme. Men alltså, ni märker själva, power-up hjälper inte så mycket på ett sånt här lopp. Det kan vara väldigt avgörande på ett platt lopp eller så, men här är det mer råstyrka som gäller. Och smarthet, att köra smart. Alltså, ni har ju hur mycket konkurrenter som helst bakom er allihopa. Så jävla grymma. Och nu har du kört ifrån Nyberg också, Anneli. Ja, jag såg det. Så jäkla. Så jäkla starkt du kör. Och nu har du Dagger, kanadensiskan, bakom dig. Det är bra med sällskap här nu. Ja, fast hon har tagit ikapp mig ganska så, ja, men hon fick mycket, så hon är nog stark. Ja, hon får bara blåsa förbi. Men hur som helst så visar det återigen vilken otrolig start du gjorde när de här starka cyklisterna inte ens hängde med i starten. Alltså ni satt med, det var en mäktig stor lagseger att bara se hur ni kan ta en start så bra. Härligt jobbat. Grymt bra kört hörni. Alla kommer samla poäng nu uppför. Grymt bra kört. Ah, förlåt nu. Ni ska inte ända upp till där den profilbilden är, utan ni är ju fan snart klara. Ni, alltså den visar ju toppen av vänt topp, alltså Ventsjö, Mont Ventsjö. Ni ska inte ända upp där, utan ni är klara vid 22,9 kommer ni att klara. Så okej, 22,9 på distansmätaren. Så att nu är det inte långt kvar här för Mia. Mia har kört 19 kilometer alldeles strax. Så jäkla bra Mia. Nu kommer ett riktigt häftigt område här uppe, så det är bara att fortsätta dansa på här fram. Så för att förklara vart ni inte ska. Ni ska inte upp till den blåa symbolen på höjdprofil
ja, höjdprofilen som visas i nederkant av kartan, utan ni är klara långt tidigare än så. Det är ju skönt att veta det i alla fall, så annars hade man ju kunnat misstolka det med att ni bara har kört hälften nu, men det hade varit om ni skulle upp till hela toppen. Upp på toppen. Jävla grym. Bra Mia, 57 sekunders ledning. Eller fortfarande perfekt, eller lås dig på ryggen på henne så har du super, då ligger du på tredje plats där. Så jäkla bra. Bra eller? Hon har verkligen säkert fast alltså. Ja, jag ser. Det är helt otroligt bra. Det var det jag anade att hon var lite, hon känner sig som ett jagat villebrå där framme. Så bra. Eller då är det också mindre än 3,8 kilometer kvar för dig nu då. 3,8 bara. Ja, fan. Bra. Malin, 3,9 kvar för dig. Ja, Katie, 4,2 kvar. Det är inte alls långt. Hörrni, nu hör ni publiken här på höger sidan. Katie, så jäkla starkt det är. Nu har du Fearless-tjejen precis före dig här. Riktigt, riktigt bra kört. Vi har några som är väldigt trötta framför er, Katie och Therese. Härligt. Det är några som verkligen börjar fejda framför er. Så att Katie, du har chans att plocka riktigt många nu. Om du bara håller jämnt och bra tempo. Håll jämnt. Jag är lika trött jag. Nej, ja, du är piggare än dem. De är nere på 2,5 watt per kilo där framme. Sådär. Tomkinson har helt slut i tanken. Så att hon faller bakåt. Tomkinson kommer att ta Katie. Bara hålla jämnt och bra tempo. Ta någonting att äta och dricka eller ta någon energi om ni har någonting. Annars får ni ropa på någon som kommer med det. Ni får lite snabba kolhydrater om ni behöver det. Bra Mia, mindre än 3,5 kvar. Så grymma. Härligt. Bra eller? Jag tror jag släppte på. Nej, jag förstår. Nej, du är helt rätt. Du är helt rätt. Du håller ditt tempo. Ja. Helt lugnt. Så jäkla bra. Bra jobbat hörni, ni har optimerat det här idag. Det gör ingenting om ni släpper förbi lite folk.
Bara hitta era tempo upp för. Så bra kämpat hörni. Bra Amelie. Du ser Amelie, hur du hänger ju med henne. Nu är du, nu passerar klart sjön. Jäkla grym. Ja, men jag känner att jag behöver växla ner. Ja. Så tappar jag så himla mycket fart att jag trampar upp tempot. Ja, ja men det, och det är liksom, det här är jätteintressant. För då är det ju en stor fördel att ha låg trainer difficulty så att man inte behöver växla så mycket. Ja, alltså jag har att, det, jag har på 20. Ja, och det är ändå så, jag vet. Men så brant är det upp för det här, men det är lika för alla. Mm. Tänkte jag, tror att konkurrenterna kanske har ännu högre trainer difficulty för att de inte vet om att det är sån skillnad. Ja, alltså jag gör inget fel då eller? Nej, det gör det inte. Man tappar mycket vid växling. Just själva växlingsfasen så tappar man ofta ganska mycket vatt. Ja. Alltså, så bra kört, Anneli. Grymt. Det är superträning för er alla, liksom. Det är så jäkla grymt. Bra Therese, nu är siktet inställt på topp 30 fortfarande, det kommer att gå så jäkla bra. Du kommer klara det Therese, nu bara häng med de här personerna du har runt omkring dig, så jäkla bra. Bra Katie. Nu, är, alltså, nu ska ni veta att alla är lika trötta upp för det här, verkligen, så nu är det bara mental styrka som gäller. Ni är så grymma, nu får ni träna på det också. Det är inte alltid man får sätta sig i de här situationerna. Det är inte alltid man är i Frankrike och cyklar upp för ett jättehögt berg. Så nu har ni chansen. Bra Mia. Bra Elle. Riktigt bra Elle. Du kan bara köra på i ditt tempo nu Elle. Ja. Nu kommer ni snart, ni som är längst fram kommer snart se målet längst fram liksom på klättringen. Jag ska försöka se om jag kan se det. Hon efter mig borde inte hinna först mig, tänkte jag. Vad sa du eller? Hon bakom mig. Ja. Hon borde inte hinna. Nej, de borde inte, men samtidigt så, du får kolla lite, det är ganska bra knep att titta på vad ligger de i watt per kilo. Och bara försök att ligga på samma som dem. Det är ju, den ena trycker ju för att gå upp i rygg på den andra, men de ligger ändå och kör på 2,8-2,7 liksom. Så att du håller ju på och drar ifrån dem nu. Men du behöver inte riskera någonting genom att ligga på 3,4 utan ligg stabilt så där på 3,0 watt per kilo, alltså 170 watt ungefär stabilt. Ja. Så behöver du inte gå upp på 200 watt, det är bara onödigt för då blir du tröttare snabbt, mycket mycket snabbare i det här läget. Så 170 watt konstant där omkring. Okay. Mycket bättre. Jättebra. Grymt bra. Mia kör också som jämnheten själv. Och Mia, du behöver inte heller bli stressad om de andra närmar sig bakom. Men försök att lägga dig stabilt på 3,1 watt per kilo ungefär. Där ja, 210 watt. 210 watt jämnt så blir det jättebra liksom. Så behöver du inte gå upp på 250 watt sen senare. Utan bara för att bibehålla det här avståndet. För du har sådana otroliga bra absoluta watt. Så att du trycker så hårt liksom, det är så bra. Så 110 watt, inte hårdare än sådär. Där, ja, precis. Snyggt Mia.
Riktigt bra kört. Grymt bra. Bra. Bra Elle. Du är så stabilt där. Så bra. Då kommer de absolut inte kunna komma ikapp dig. Så 170 watt. Tillbaka. Till och med så att du kommer kunna ta in någon av dem framför som blir trötta istället. För att de har missräknat lite. Ja, men ni är så grymma. Yay, jag kommer ju kvart min första. Ja, mitt Anneli. Det är bra. Du, alltså, trägen vinner. Ett gammalt ordspråk som verkligen betyder att har man bara tålamod och ligger stabilt så kommer de andra som har varit för ivriga och tappa. Alltså så jäkla bra, Therese. Du har massa fearless, revo, fearless bakom dig. Ja, vad? Var du lite lugn? Ja, trampa. Nu är jag helt slut. Ja, jag förstår. Ta det lite. Ta trampa jättelätt och se om du får tillbaka krafterna då. Ta det lite lugnt. Jag tycker att jag har gjort det nu. Men växla till lite lättare och så lägger du bara på 150 watt eller något sånt där bara ett tag. 150 watt och så tänker du på drömsemestern. Bara 150 watt och så drömsemestern liksom. Och så bara blundar du och drömmer dig bort lite. Kom in, hitta tillbaka liksom i loppet. Du är så jävla grym, Therese. Bara 150 watt. Nu kör du nästan lite för hårt liksom. Där omkring. Lugn och fin där. Så jäkla bra. Jag förstår att det ibland känns som att bromsen ligger i när man kör upp för så här. Och det är bara... Men då är det bara att gå in i sin lilla bubbla. Tänka positiva tankar och bara... Så jävla grymt. Du har snart tagit 1000 höjdmeter. Och det är bara mindre än 200 höjdmeter kvar efter det. Du ska köra upp här längs med vattnet. Det är lite vattenfall på båda sidorna. Skitcoolt landskap du kommer komma upp till, Therese. Bra, inte snabbare än sådär, Therese. Så jävla grym. Du har alltså jättemånga bra konkurrenter långt bakom dig. Alltså över minuten bakom dig. Så de var helt jävla rökta i början av backen när ni körde på så hårt. Jag förstår att det sliter på er också. Men ni är så jävla grymma. Bli inte stressad av någon, utan bara gå in i en bubbla och tänk positivt på vad som helst som gör er lyckliga. Det är jävla grymma. Jämnt och bra. Bra, Mia. Nu... Inte långt kvar, Mia. Nu ser du snart... Portalen längst upp är på översiktsbilden om du har rätt vy, men annars är det bara att trampa på ett tag till. Som jag ser. Ni kör som ett lag, hörni. Ni är så jävla grymma. Det kommer bli så mycket poäng till er. Just nu 1, 4, 6. Alltså, och förstå vilka jävla det är för detta proffscyklister ni möter. Ni är så jävla starka. Bra, Katie. Jämnt och fint bara. Lugn och fin upp. Bra, Therese. Kolla, nu swishar du ju upp här. Så jävla grym. Bra, fortsätt bara. Lugn och fin. Lugn och fin. Jämnheten själv. Rätt växel och så bara... Jävla grymt. Nu är det uppe där det kommer vatten på sidorna. Det är ascoolt område. Du kan byta vy lite om du vill. Jag kan inte. Nej, då behöver du inte göra det. Då gör jag det när jag filmar dig nu istället. Det är ascoolt. Nej, jag gör inte det. Alltså, jag hoppar över till Casey. Jag hoppar fram lite. Casey, du är så jävla grym också. Alla är grymma. Alltså det här är ju så häftigt att ni får träna det här och att ni verkligen pushar er själva. Hade jag varit er så hade jag typ... Alltså jag hade varit
tre minuter efter och bara önskat att jag inte vägde 85 kilo. Ni är så jävla grymma. Bra Mia, fortsätt nu bara det här jämna tempot. Det är 22 sekunder bak så att hon kör lite ryckigt men hon orkar inte riktigt. Jag kollar på hennes puls nu, hon har 163 puls. Hon försöker att... Hon åker som en jojo upp mellan 200 och 100. Hon är helt slut. Hon försöker och försöker och försöker men hon orkar inte riktigt. Bra Mia, nu är det bara tre kurvor kvar. Nu ska vi bara upp här och sen är det en hårnålskurva till vänster över och sen är det bara sista biten kvar. Du är snart inne på sista kilometern Mia och du går mot en seger. Fortsätt på 200 watt. Så jäkla bra, det här knyter vi ihop nu. Uppåt framåt, inte långt kvar Mia. Härligt. Bra Mia, du kommer snart platta av lite. Så det blir inte lika brant. Så jäkla bra Mia. Du har mycket bättre absoluta vatten än den här som kommer bakifrån. Så vi kommer ta henne. Men du ska ge henne ett helvete nu. För hon ska inte få komma ikapp dig. Kommer hon ikapp dig kommer du ta henne i spurten. Hon bränner sig totalt för att försöka komma ikapp dig nu. Men du bara fortsätter att grilla. Bara kör på. Så jävla stark Mia. Eller grym. Malin grym. Nu kämpar vi för laget. Så jävla grymma. Bra Mia. Fortsätt bara jämnt och bra. Här kommer kurvan redan. Sen är det bara två kurvor kvar efter den här. Sen kommer målet där uppe. Bra. Så Mia, nu är snart det här att branta partiet slut. Så nu kommer det bli plattare. Så försök om du kan köra en liten förning nu liksom. Alltså lite hårdare nu. Bara för att få upp tempot när det blir lite plattare här uppe. Vi går ner på 7%, 6%, 5%, 4%, 3%, 2%. Bra. Och så bara upp lite. Och där uppe, där du ser nu, rakt framför dig, där kommer det bli plattare igen. Så får du lite extra fart och så fattar inte hon där bakom. Va? Jag hade 10 sekunder upp till dig. Nu är det 20 sekunder bara för att du kör så här jävla bra. Så då lägger man lite mera kraft nu. Så nu trycker du till lite extra Mia. Bara för att få upp farten in i sista branta stigningen. Sista branta stigningen nu Mia. Bara ta fart upp i den. Jävla bra. Fortsätt, fortsätt, fortsätt. Snyggt. Bra, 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 bra. Helt rätt. Använd aerohjälmen. Snyggt. Nu ökar avståndet bakåt. Så jävla bra. Går in i sista stigningen nu. Nu är det sista stigningen. Du ser, du ska bara upp till 11,80. Nu är det bara plocka höjdmetrarna. Då kommer du se målet i sista kurvan rakt framför dig. Så jävla bra. Du har snart bara 30 höjdmeter kvar på hela det här loppet, Mia. Så jävla bra, Mia. Nu... Grym är du. Fortsätt bara uppåt. Jag kommer räkna ner åt det om ett tag. Men det är fortfarande en liten bit kvar. Du kommer ta det här Mia om du bara fortsätter att hålla jämnt tryck. Jag kommer räkna ner. Det är snart bara... Härligt. Du ökar avståndet bakåt så fortsätt att trycka bara. Fortsätt att trycka. Punktera henne nu. Det är mentala spelet. Nu ger hon upp snart. Hon är helt desperat. Ibland trycker hon 4 watt per kilo. Ibland trycker hon 2. Så hon vet inte riktigt vad hon ska göra. Nu ska vi ta den här amerikanska tjejen. Det är så jävla grym Mia. Bara du har kört så stabil. Hon är helt slut bakom. Mia, bara kolla framåt. Du ska fram till kurvan. Härligt Mia. Så jävla grym Mia. Bra Mia. Hon får verkligen kämpa bakom. Så fortsätt, fortsätt, fortsätt. Det kommer platta av sen så att du kommer ha fördel i spurten. Fortsätt att trycka bara. Upp på krönet nu så kommer du se målet där uppe.
Nu kommer du upp och så ser du upploppet, Mia. Nu är det inte långt kvar. Du ser målet där uppe i horisonten. Härligt. Så jävla bra, Mia. Jag räknar ner åt dig nu. Nu är det bara en minut kvar. 59, 58. Jag räknar ner åt dig. Sen så kommer jag säga varje 50 sekunder kvar nu. Så jävla grym. Hon... Jävla bra, Mia. Jävla vad bra det är. Nu ser målet här uppe. Nu ser målet. Nu regnar det ride-ons på dig. Nu hejar alla på dig. Nu är det målgång. Nu är det livesändning också. Nu jävla krämmar vi ur. Så nu knäcker vi henne bakom. Fy fan vad grym det är. Nu är hon knäckt. Hon är knäckt. Nu börjar hon ge upp. Nu ger hon upp. Kom igen nu. Fortsätt, fortsätt, fortsätt. Du ser målet där uppe. I kurvan. Du ser dig orange där framme. Det är målet. Alltså så jävla bra. Du har hur många tittare som helst nu i livesändningen. Så jävla bra du kör. Alltså Mia, du tar segern. Det blir seger. Wow. Fy fan vad grym det är. Nu ser du målet där. Mia, du är så jävla grym. Hela laget hejar på dig. Du, nu har du vunnit. Nu ger hon upp bakom dig. Nu kan du bara njuta in i mål. Så jävla bra kört. Alltså Mia, vad grym du är. Ah, fy fan vad häftigt, Mia. Där är Mia i mål. Wow. Snyggt, segrade. Fy fan vad bra du är, Mia. Vila nu, Mia. Och när du vill så trampar du lite och sen roterar ni ner tillsammans och åker neråt istället och får varva ner lite. Men nu ska vi ta i mål alla andra. Ella har inte långt kvar heller. Så jäkla bra, Ella. Det är 15 sekunder bak till Louise från Kryogen. Och hon har inte en chans. Hon har inte en chans att gå i kapp. Så du ser målet där uppe. Du ser målet, Ella. Det är i kurvan där uppe. Du kommer snart se måltribunen alldeles till höger om kurvan. Så jäkla bra. Ni håller era platser. Etta. Fyra. Eller var det etta? Jo, etta fyra, va? Ja, etta fyra. Sexta. Wow. Jäkla grymt. Det går mycket lättare på slutet, hörni, ni andra. Så det blir plattare på slutet. Det är inte lika brant på slutet, så det är skönt. Jättebra. Snyggt, eller? Ja, snyggt. Nu får vi mål, eller också. Där, snyggt, eller? Åh! Malin bränner av en fjäder och bara swishar fram. Alltså shit, vad grymma ni är. Vilket team ni är. Wow. Alltså ni är överlägsen etappseger för SZ. Wow. Grymt kört. Nu är det mål, Malin. Snyggt, Malin. Härligt. Nu tar jag mål, Katie. Härligt. Bra, Therese. Härligt. Ja, tack. Jag hade gett upp alla så länge. Ja, men det är bra. Vi ska bara hitta lugnt och fint tempo. Ni körde, alltså, ni spände bågen helt fantastiskt bra. Och det viktiga är att liksom få våga testa några bra moment i Swift. Det är ju den vanliga Swift-tävlingsformen. Är ju precis så där. Det är ju otroligt lärorikt att få träna så.
Grymt bra kört, Anneli. Nu är du också uppe vid det här vattnet. Det är bara, du kommer att ha vattnet längs med sidan här lite när du kommer upp. Det är ashäftigt. Jag filmar lite här. 39 sekunder bak till Nyberg. Ja. Hon har stannat ibland, ser det ut som, för det är helt noll vatten mellanåt. Ja, men det, vi har flera som har stannat ibland. Ibland behöver man göra det. Det är lite mentalt att liksom, ta sig upp i det här berget. Ja, ja. Alltså, det här är den näst högsta bergstigningen som man tar i Swift. Sen kan man köra hela vägen upp också. Då får man... Ja. Då får man ytterligare 400 höjdmeter upp till toppen. Men det behöver ni inte göra idag. Tack gode gud för det. Ska vi kolla live? Ja, ni är så grymt starka tjejer. Kära någon. Ja, så jäkla grymma är ni tillsammans. Grymt av alla. Jobbigt. Ja. Nej, så jäkla bra. Alltså hon, Ruth Breeze, kom in nu. Hon har alltså, hon har 3,5 watt per kilo på det här loppet. Så att hon måste bli diskad. Maria snittade 3,2, Elle 3,1, Malin 3,1. Det är fruktansvärt höga watt per kilo som ni snittar. Det är fantastiskt bra krigat. Vilken jävla superträning ni har fått. Härligt. Therese, nu har du lite blandad kompott här. Vissa tryck, du märker hur de andra fluktuerar i watt per kilo också liksom. Så att hitta bara din stabilitet. Ömsom vin, ömsom vatten här med hos konkurrenterna. De är lite varierande. Tryck i benen på dem. Det är många som är helt slut. Ibland stannar de upp nästan. Försök att hitta jämnheten, och Therese, du har ju hittat jättebra där. Ligg på just den där ansträngningen och så bara ta höjdmetrarna. Du vet att du ska bara upp 80 höjdmeter till, Therese. Det är inte alls mycket. 80 höjdmeter till. Så jäkla bra. Grymt. Nu är det bara ta fart här, och det var, nu ska jag hjälpa Katie också här, för Katie, nu går du in i sista stigningen och där uppe ser du målet, och nu ser du målet, och får du lite extra tryck i pedalerna nu så låter du inte Simon gå upp i rygg. Vill du så går, låter du henne gå förbi, men du, där bestämmer du helt och hållet själv. Du kan vara taktisk och låta henne gå förbi dig och lägga dig i rygg på henne. Jag kommer följa dig nu, Katie, så låt henne gå förbi. Då försöker du bara hänga på lite. Bara lås dig på ryggen. Och så bara, inte för mycket. Ja, det är lite lurigt, men det är svårt. Svårt att hitta rätt, det har varit det lite väl. Men bara upp i rygg så du ligger i rygg liksom. Och sen så räknar jag ner åt dig när du, och så spurtar du när jag har räknat ner. Om 20 sekunder. Så, ligg upp i rygg. Bra, upp i rygg. Lite till så du kommer upp i rygg så du verkligen har draften. Så ska jag hjälpa dig, Katie. Du står stark. Bra. Jag räknar ner. Du spurtar om 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Nu bara trycker du i det du har. Så du bara swishar om henne så hon ger sig direkt. Så jäkla grymt. Jag räknar ner åt dig, så bara spurta lite till. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14. Hon har gett upp bakom. Du är så jäkla grym, Katie. Hon har gett upp. Nu kan du bara defilera in i mål. Du ser måltribunen där. Så jäkla grymt.
Alltså Katie, vilken spurt. Så där kan man göra för att just knäcka de andra. För då märker du att du behövde bara spurta egentligen och hon gav upp direkt. Så jäkla bra Katie. Så nu, hon är så långt efter dig. Jag filmar också här nu. Bra, nu är du i mål Katie. Grymt kört. Wow. Nej. Alltså Katie, gud vad bra. Det var inte många watt där efter du kom över mållinjen. Bra Therese. Nu är vila lite. Lite kramp. Ja, jag förstår. Vila. Skaka ur benen lite. Det är lugnt. Carl. Ja. Jag har 2 kilometer kvar. Yes. Kan du komma med något positivt? Jajamän, jag kan komma med något positivt. Ja. Alltså, du har ju hållit nästan jämnast av alla i det här loppet. Så att det är otroligt vad grymt ut. Och professionellt sett så har du gjort den bästa starten. Där du fick liksom, där du tjänat 5 minuter på de som swishade om dig. Så du kommer nog kunna plocka lite bra ranking här också. Så ju bättre du kör nu sista biten, ju mer ranking kommer du få. Det är ruskigt bra kört mot den här konkurrensen. Och om du fortsätter nu så kommer du ta Nyberg. Hon lever på hoppet här, men jag kommer hjälpa dig sista biten upp. Så jäkla bra. Någonstans. Ja, det kommer bli platt. Ja, det är det. Det kommer bli plattare parti. Yes. Så jäkla grymt. Bra, ni peppar varandra. Där är det helt rätt Therese, där kommer man in i en plattare parti och sen är det sista stigningen man går in i runt hörnet där framme Therese. Ja. Och det var där Katie, hon släppte förbi den andra tjejen som liksom gick upp och trodde hon hade det. Och så låg Katie i rygg och sen plattade av innan mål också. Och så kom Katie som en överraskande kanon och bara punkterade den spurten. Men du bara ligger lugnt och fint här. Så jäkla bra Therese. Ja, det gäller... kommer det platta? Ja, det är, jag ska se, det är vid, här kom, vad ska jag säga, det är vid 22 kilometer, exakt. Så, okay. Så om 800 meter. Ja. Det är grymt, Anneli. Ja, du är så jäkla grym, Anneli. Och vill du så släpper du upp Nyberg så hon kan få komma upp, så kör du tillsammans så kommer jag hjälpa dig och så att du... Nej, hon ska få grilla. Hon ska få grilla. Nej, det vågar jag inte. Nej, det är bara... Jag är så trött för det. Ja, bra. Då bara liksom... Ja, det är så bra. Bara... Jag måste bara liksom... Tugga på. Ja, tugga på. Det är precis så man ska köra. Grymt bra. Therese, nu kommer du snart se målet där uppe. Du ser, det börjar bli liksom antydan till att det är någonting där uppe. Och det är målområdet är där uppe, Therese. Men du behöver inte spurta om du har krampkänningar. Det är jäkla bra. Nej, jag... Ni plockar in en poäng nu till laget här. Och troligtvis så fick ju Maria in 20 poäng till laget då. Woho! Så jävla grymt. Och sen hade vi... Så jäkla grymt. Sen hade vi Elle på 4:e plats och Malin på 6:e plats. Och en 4:e plats ger ju 13 poäng. Och sen en 6:e plats ger 9 poäng. Så ni har tagit ruskigt mycket poäng. Och jag vet inte om inte... Om inte de andra är med. Om det inte var någon från konkurrentlaget så här. Vilka var det vi hade? Andrea. Ja... Alltså vilket lag ni kör med, det är ju grymt. Therese, så jäkla kul att du tipsade om att ni låg bra med. Så jäkla häftigt. Nu ser du målet där uppe. Du ser att det är väldigt orange, extra orange där uppe är målet. Du kommer se den röda portalen, så det är bara att rulla in i mål. Du har ingen 29 sekunder bak till kund från Fearless. Hon kommer inte komma ikapp dig, så du kan bara bevaka, köra jämnt och bra tempo. Och Tracy, hon är också grym från Hörd. Hon slår dig också.
Bra, Anneli. Anneli, nu är det bara 3 minuter kvar på hela alltihopa. 3 minuter kvar, Anneli. Det är som en lång intervall. Mm. Ja, det är... Eller lite längre är det. Men... det måste vara så att den ser någon så här typ... Eller avståndet blir fel i Swift, men ja, jag vet inte. Den hoppade lite där. Ja, längs av basis blir lite plattare. Det är om 100 meter ungefär. Jajamän, helt rätt. Helt rätt. Vi kommer se det där. Snyggt, res. Alltså, vilken jävla härlig nedförsåkning ni kommer få sen. Ni bara liksom... Ni trampar på och sen gör ni en U-sväng medan ni trampar på, så får ni nerför istället. Så kan ni bara ligga och swisha ner när ni är klara. Ni kommer så jäkla bra kört. Härligt, Therese. Bra, Therese. Nu ser du framför dig målet. Ja. Så jäkla härligt. Så jävla grymt kört. Kolla på höjdmätarna. Alltså, nästan 1200 höjdmeter. Ja, tack så peppan. Jag hade lagt av annars. Ja, jag ska bryta. 1200 höjdmeter. Det är helt sjukt bra kört. Bra, hela vägen över och sen en U-sväng på andra sidan och sen baka nerför. Ja. Och skriva av och gå ner till datorn. Jajamän. Snyggt. Så bra. Bra, Anneli. Du ser den orangea tälten där uppe. Där börjar det plattare partiet. Ja. Nej, Nyberg är stark, hon tar mig. Hon är skitstark. Ja, vi får se. Hur gör man en U-sväng om man inte har kompanjonappen? Det går inte, va? Jo, det går. Du kan trycka fram om du tar med musen eller med, alltså, i nederkant av skärmen i mitten. Så får du upp. Om du trycker på den så får du upp. Där, ja. Där, tack. Nej, tyvärr. Du får köra 400 höjdmeter till upp för. Nej, så gör man. Det är bra, du kan svänga. Alltså, vilken underbar kamp det blev. Helene, nu tappar Nyberg igen. Så att fortsätta bara. Och nu då, det här är trixet som vi gjorde på Mia. Hon lyckades precis i det här. Nu, Anneli, försök få upp farten nu när det blir platt. Alltså därför att du kommer att knäcka Nyberg. För att hon kommer inte fatta, hon tror att hon är nära nu. Så bara fortsätter du att trycka så att du får farten här. Det är så jäkla bra, det var 1%, 2%. Det kommer en platå till alldeles i nästa kurva till höger här. En kurva till och så kommer det upp på platten. Sen är sista stigningen upp här. Så jäkla bra, och nu ökar avståndet till Nyberg. Och det gör att hon nästan ger upp. Hon trycker 1,7% när hon borde ha tryckt 3 som du också. Hon tappar jättemycket nu. Bara för att hon inte vet om hur hon ska göra. Det är fortfarande lite plattare. Det är 3% slutning bara. Så kom in i backen med fart. Nick. Anneli. Så otroligt bra kört. Riktigt, riktigt bra kört. Anneli, nu har du kommer vara i mål där vi... 1.41 är du mål, så att 1.41 på tiddagar uret. Det är inte långt kvar. Nu är det mindre än 3 minuter kvar. Mindre än 3 minuter kvar. Det är jäkla bra. Alltså, det där 7 sekunders avståndet bak till Nyberg har ökat till 16 sekunder nu, bara för att du körde så bra. Mm. Ja, nu ska jag bara hitta. Rätt växel. Ja. Så bra kört. Härligt. Bra, Anneli.
Fortsätt på det där, fortsätt på det jämna trycket. Nu går in i din bubbla, det är fortfarande, nu är det snart bara 2 minuter kvar. Nu bara fortsätta. 2 minuter kvar till mål, Anneli. Sen är hela laget i mål. Det här är sista branta stigningen. Sen där uppe, du ser den konkurrenten är framme. Där uppe där hon är, där plattar det av igen. Så nu vill du upp dit. Bara trampa på upp dit. Riktigt bra, nu hejar de på dig här på sidan också. Du får ride on. Alltså du är så jäkla stark. Jag har svårt att tro att du ens var D-åkare förut. Du är ju stark D-åkare. Riktigt, vilken fantastisk utveckling du har gjort. Bra, ligger lite kyligt nu upp till den andra, eller första fanan på höger sida så kommer det platta av där uppe. Riktigt, riktigt bra kört. Nagelbitare, men du är så jäkla grym. För nu kommer du se målet där framme, Anneli. Och du har fortfarande 32 meter bak till Nyberg. Hon försöker att spurta nu, men då, det är lugnt, det är lugnt, du behöver inte spurta. Bra. Jo då. Men du, det är här man ska spurta, alltså det är här man ska öka. Hon har börjat för tidigt. Så jag hjälper dig nu, jag kommer hjälpa dig så du kommer ta det här hur lätt som helst. Du ser, nu ökar ju avståndet igen. Hon gjorde ett försök på fel ställe. Nu är det tillbaka från 17 meter till 26 meter. Så du tar det här, Anneli. Jag räknar neråt det så ska du få göra en 20 sekunders tempoökning om 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Nu skruvar vi upp tempot så kör du bara 19, kom igen, 18, 17, hej. 16, 15, 14, 13, 12, hej, Anneli. 11, 10, fortsätt. Bra, det är så jäkla bra. Nu knäcker vi henne bakom. Nu ser du målet. Nu ser du målet där framme. Nu kommer portalen. Jo, nu ser du röda. Du ser målet. Titta, där är målet. Röda portalen. Du har knäckt henne. Hon är 8 sekunder bakom. Hon är 9 sekunder bakom nu. Alltså 9 sekunder, nu har du tagit henne. Du knäckte henne i rätt ögonblick. Hon var bara några sekunder bakom dig. Och då knäckte du henne. Så jäkla bra. Bra jobbat. Jodå. Gud, jag faller lite gåshud. Kom igen nu, Anneli. 10 sekunder till. 10 sekunder till. 10. Kom igen nu, 10 sekunder till. 10. Kom igen. 10. 9. 8. 7. Kom igen. Du är så grym. Du är så jäkla starkt av henne. Vilken kamp. Wow. Vila. Alltså vilken hård. Hon ska vi ha i laget också, eller hur, Anneli? Ja. Alltså shit, vad grym du, Anneli. Nu, vila. Ja, det var skönt att köra ner för. Ja. Du ska få trampa neråt också, Anneli. Vila. Fan också. Rent ut sagt. Nej, jag är jätteglad för hennes skull, för jag är inte bitter alls. Alltså grejen är att Anneli, hon var ju brutalt stark. Hon har inte fördelat krafterna rätt liksom tidigare i loppet, utan nu hade hon tur. Hon hade en väldigt, väldigt tur, men alltså så bra som du körde. Vi spelade ut de korten vi hade, men hon var starkare idag. Ja, det var ja, absolut. Hon kom som en kanon i slutet och då liksom, alltså i normala fall hade man ju knäckt vem som helst, men hon gav sig inte. Hon var hårdare än så. Du hade. Ja, absolut. Och grejen är ju så här, hade jag bara orkat hänga kvar. Ja. Hade jag haft 9 sekunder, men det spelar ingen roll. Det var sjukt roligt, men det som är kul är att inse att det finns det där lilla extra när någon pushar. För det hade jag inte gjort annars. Nej, alltså shit vad häftigt. Och det där, nu har ni det på, ni kommer ha det på film här nu. Och jag börjar ladda upp nu direkt. Alltså verkligen grymt. High five allihopa.
grattis till alla. Tack. Och Annelie, du precis lika många poäng till teamet i alla fall, och det syftet är bra. Men sen, och så kul för Nyström att hon fick, nu har hon klarat provet, så kan hon få gå med i teamet om hon vill, eller hur? Ja, men jag ska berätta en jobbig sak. Ja, berätta. Jag såg att jag hade en fjäder. Ja! Ja, men då vet du varför du inte vann. Ja, jag ser inte era power-up, så den får du ta på dig, Annelie. Ja, men... men absolut. Men jag tänkte så när jag fick den där ska jag spara. Och sen glömde jag helt bort den. Ja, men du trampar runt nu och så trycker iväg fjärden, trampar runt, gör en U-sväng och så glider du ner för också. Trampar ur lätt. Det är ni värda. Ja, grymt kört tjejer. Ni är superstarka allihopa, verkligen. Ja. Ja, ni får ha lite eftersnack. Jag ska stänga av här nu och så får vi snacka i chatten efteråt. Ni får fortsätta snacka här. Hej då, hörni. Hej då.